Den här gången så går jag igenom jämföra bråk där ni går igen. Jo, det enklaste är att när ni jämför två bråk, 4/5, jag ska använda den först, 3/5. Om ni har samma nämnare, som ni ser här, det är 5. Den som är störst där, som täljare, det är den som är den där som är högst eller störst. Så att om jag har 3/9 och jag har 4/10, som ni ser där, den här är större än 3. Så det måste vara 3/10 är mindre än 4/10. Jag hoppas att ni förstår redan dessa beteckningen. Den här beteckningen betyder, om det här är A och det här är B, betyder A är större än. Så är större än. Och den här är mindre än. Okej. Vad händer då om vi har olika nämnare? Till exempel som vi har här, 2/3, som vi har här uppe också, exakt samma, och 2/5. Vad vi ska titta nu är vi ska titta på olika nämnare men lika täljare. När det händer så, det är den som är mindre täljare, det är den som är störst. Som ni ser här kanske, därför att man har indelat den i mindre bitar då. Så det betyder den här är bara de här 2/5, här är 2/3, det är ganska stor skillnad. Så till exempel nu ska vi ha 5/9 och 7/9. Som vi kan se här nu, att den här är större, nej förlåt, det var fel igen. Det ska vara samma täljare. 7/7 istället. Som vi kan se här nu, den här är mindre. Det betyder att den här delen är större, så den här är mindre än. Man tittar på den mindre. Och där det är större. Hur man ska tänka på den här. Den här är mer än halv, den här. Som ni ser här. Den här är mer än halv. Men den här är nästan en hel. Det samma med den här, den är mer än halv. Det här är mindre än halv. Och den här, tredje exempel som ni har. Så har ni 5/9 är större än en halv. Därför att en halv på den här på 9 är 4,5. Om det här är exakt. En halv på 7 är 3,5. Så det är mindre än halv. Det här är större än halv. Det betyder att den här är störst. Den som kommer och sen den där är minst. Ska vi titta på några exempel. 1/6. 1/3, vad tycker ni? Vad som är minst? Så ser vi att vi har samma täljare. Vi har en som är täljaren. Så vi ska titta på den minst. Det betyder att 1/3 är större än minst nämnare. Så det betyder att den här är mycket, mycket större än 1/6. Så 1/6 är mindre än 1/3. Så titta en gång till. 2/5. Och 4/5. Vad skulle vi titta då? Vi ska titta på den här. Täljaren.
Den som är störst i täljaren, om samma nämnaren är den, den största i täljaren är den som är störst. Så det här är också mindre än. Tre femtedelar och tre sjättedelar. Vad ska vi titta? Vi ska titta på den minst nämnaren. Det betyder att den här är det största. Så är det. Det är större än det. Mm. Och man kan komplicera saker och ting. Man kan göra att man kan göra ordning. Storleksordning på talet då. Ni kommer att lära om det. Och nästa gång, nästa video, så går jag igenom förlänga bråk. Jag har påbörjat redan egentligen förlängning av bråket. När vi gick igenom om olika bråk med samma, lika stora andel. Men vi ska fördjupa oss kanske lite grann mer om detta. Vi ses då.